Nej men hej, är det här ni är? Ni, är ni bland kryddorna? Det luktar lite svartpepparrosor kan jag tänka mig. Välkommen till Fredrik Lagar Mat. Idag så ska jag göra lite pizza. Jag har redan testat den här pizzan nu, eftersom jag nyss gjorde den. Och den blev kanongod. Så att jag tänkte att jag ska visa lite grann hur jag gjorde. Jag kan säga redan nu, anledningen till att jag kommer använda kassler är därför att jag är ganska less på just skinka. Så att vi kör igång på en gång. Nu kör vi! Pizzakit. Champinjoner. Kassler. Riven ost. Fetaost. Tomatsås. Pizzakrydda. Peppar. Vi börjar med att rulla ut pizzadegen på en ugnsform. Så häller vi på våran tomatsås. Många brukar hä på själva ingredienserna innan de hä på osten, så att de hä på osten sist. Men jag har faktiskt hört att det är, jag vet inte om det är sant, men jag brukar ha börjat gjort det i alla fall. Och det är att jag tar på osten innan själva ingredienserna. Har man på osten sist så är det så lätt att det blir så blöt. Pizzan har jag lagt märke till. Det är kanske bara jag som har misslyckats också. Så ska vi inte snåla heller. Oj, nu har jag råkat tagit tacoost. Ja, det gör inget. Det är god ändå. Det går nog. Tror det var pizzaost jag hade, men det var visst tacos. Nu tar vi våran kassler. Och skär upp dem i valfria valfria bitar helt enkelt. På den här pizzan kommer jag nu krydda på med både svartpeppar och med pizzakrydda. För att jag tycker det är faktiskt det är väldigt gott med svartpeppar på en pizza faktiskt. Vi kan här få lite mer ost bara, som lite topping. Sådär. Då kastar vi in pizzan i ugnen på 200 grader tills du tycker att den ser färdig ut helt enkelt. Mitt i ugnen. Åh, alltså den ser så sjukt god ut, eller hur? Det är liksom... Ja, den är... Det börjar ju ta sig. That juiciness. Även fast det inte är några som kommer och äter middag så tyckte jag att ja, det kan bli ganska kul om man dukar upp lite fint också. Jag måste säga att jag gillar formen på pizzan. Det ser ut som en flagga. Det ska vara så här. Det här är flaggan. Det är liksom själva. Så där blir det. Så att det blir som att den blåser så här. Alltså jag tycker det alltid är så komiskt för att en pizza ser aldrig god ut om man kollar på den så här. Men den ser mycket godare ut än vad den gör på film. Så där. Vi har en pizza som är från Pizza Kit. Vi har tomatsås, ost, kassler, vi har champinjoner, fetaost, salt, peppar och lite mer ost på det. Till detta så avslutar vi helgen på ett väldigt gott vis, så att vi tar oss en liten öl till detta. Vi ska testa den här också.
här låter jävla nästan. Alltså, jag tror allt. Mm. Som sagt, peppar på pizza, det är någonting jag kan starkt kan rekommendera. Det är faktiskt väldigt, väldigt gott. Men det upphöjer smaken på pizzan väldigt mycket. Mm. Tack så jättemycket för att ni kollade. Det betyder jättemycket för mig att ni går in och kollar på den här. För att jag tycker det är obeskrivligt. Jag tycker det är jätteroligt att göra de här videoserna. Det betyder i alla fall jättemycket för att ni går in och kollar och kommenterar de här videoserna. Det är jätteroligt att läsa alla kommentarer. Man blir peppad på att göra fler videos. Så att det är jätteroligt. Men ja, nästa gång får vi se vad det blir. Jag tror faktiskt att vi ska göra så här. Ni som ser det här klippet på Vad ska ni äta för mat idag? Gruppen på Facebook. Ni som ser det här, om ni kommenterar efter ni har kommenterat någonting, så kanske ni gör som någon sån här inom parentes över vilken matlagning ni vill att jag ska göra. Så ska vi se vilken utav alla som jag kan tänkas med göra faktiskt. Vad säger ni? Jag tror det låter ganska kul, för att då kan det bli lite, det kanske blir någonting som jag aldrig har gjort, och det är också jätteroligt. Men ja, tack så jättemycket för att ni kollade, så syns vi. Hej då!